1-1, ja, där har vi en reverb, ja, tack så mycket för det. Mina damer och herrar, kom närmare scenen. Glöm inte heller vårt specialerbjudande idag. Filé Oscar och Jägermeister, 120 kronor i baren, varsågoda. Och nu, Music Maestro. Oj, där har vi en smäktande ton. Ja. Så länge bilen kan gå, ja då blåser jag på. Jag trycker plattan i botten, för fort ska det gå. Kommer sen farbror blå, får jag en bot eller två. Spelar roll, man har bråttom och det kostar på. För vem har sagt att man feg i trafiken ska vara? Här kommer jag, undan mer bara. Skulle någonting gå fel, snabbt en sup då man tar, då går det lättare att allt förklara. Boogie boogie, pass på, håll det här. Allt ska tvättas rent, det ska lagas, maten ska diskas klart på vartenda fat. Det är inte så att jag är lat, men min kvinna gör det där med fart. Jag är man och hon är tjej, det där med hemmet, det är hennes grej. Det ska byggas om, det ska muras, vägg till min frukost vill jag ha fyra ägg. Jag vilar lite, tar det kallt för min lilla fruga sköter allt. Och jag är man och hon är tjej, det där med hemmet, det är hennes grej. Jag ställde till med fest i fyra dagar och sen stod bara disken kvar. Det fixar gumman min så snabbt och bra och diska upp, det är inget för en kar. Och jag är man och hon är tjej, det där med hemmet, det är hennes grej. Hey! Hoppa! Ja visst! Wow! Hey! Wow! Tackar, tackar!